Det här är Tea Party, jag heter Johan Sköld och idag ska vi peppa lite inför US Masters, eller The Masters. Men vi måste ju hämnas när de säger British Open, eller hur? Så ska vi göra glossy veckopressinslaget Snostilen i Tea Party idag. Och så ska vi prata lite om Thailand och så ska vi prata lite Stenson. Och det ska vi göra ihop med fantastisk panel idag. Hasse Brontén, välkommen tillbaka! Mm. Stort tack, stort tack! Du gjorde ju succé när du var här senast. Mycket uppskattat program. Och, men du har ju spelat mycket golf sedan dess i Thailand. Hur mycket golf blev det? 157 hål körde vi. Vi körde alla dagar. Vi landade på, vi tog nattflyget då från Stockholm. Så landade vi så 12.45. Då skulle vi inte spela golf den dagen. Utan då ska man ju bara... Men när vi hade landat och bara, vi hinner! Vi hinner lira! Då var det bara så hjärnet, så vi hann 12 hål innan det blev mörkt. På hur många dagar är detta? Vi åkte alltså en lördag och så åkte vi hem söndag. Då. Så att, 157. Alltså inte söndag dagen efter. Utan... Och sen körde vi 18 varje dag, utom en dag körde vi 36. Oh. Alltså du kör 36 ibland, nu för tiden också. Ja visst, det händer alltså. Så var det några tunnelser som tog bil då andra rundan. Ja, du var en walker. Ja, ja. Gick, ja. Ja, mm. Men min caddy var lite så här, why? För resten fick hon sina skor. Ja, ja, ja. Jag köpte ett par riktigt snygga golfdojor till henne. Ja. För jag har spelat med henne på den här klubben i 5 år och haft samma caddy-tjej då. Och hon är, vad kan hon vara? Hon är väl min ålder, 50-årsåldern. Och sen så har hon gått till så här thai-jumpadojor. Ja. Så vad har du för storlek? Sen köpte jag ett par riktigt så här schyssta golfdojer, vita. Oj, alltså hon var så glad. Och de satt ju som en smäck. Underbart. Vilken tur ändå. Och sen var det Johnny. Men har du skoskapsplåster med det också ifall? Behövdes det något? Och Johnny, en polare, han är gift med en tjej som är från Thailand. Så jag frågade henne, de bor i Göteborg. Så jag kan inte fråga vad hon tycker om dojerna. För hon säger, ja, oh, very good. Men man vet inte, hon... Det var hon kanske ljuger. Det kan hon göra, men jag tror inte det. Nej. Hon gick runt och berättade för alla där och visade med dojerna. Nej, det var succé. Du har säkert startat en trend också. Nu kommer alla köpa skor till sina Jag gick ju och pika alla i min boll. Why klart. You don't buy shoes for? Nej, why? Och det var ingen som gjorde bad man. Mm. Nej, de gjorde inte det. Sa du på den engelskan också? Ja, jag hjälper alltid till. Det är ju så det smittar. Det blir pigeon engelska direkt. Me no like. Innan så istället för I don't like it så hjälper jag till. Innan vi ska presentera Mattias och Peter också, bara fråga, hur mår kroppen efter 157? Jag har fått en skada. Jag mår bra så här, gå så inga problem. Men jag har ju fått armbågen här, alltså golf. Golfarmbåge? Ja, golfarmbåge. Det är tennisarmbåge tydligen på den sidan. Uh-huh. Men inte bra. Jag var och tränade på gymmet då. Det känns... Så att, men när jag snackar med en apropat, man ska tydligen vara på här och trycka hela tiden. Ja, behandla. Trycka och... Man ska köra mycket med nåla. Så att, ja, är det så? Ja, jag kör lika. Ja. Nej, men så det är väl det då. Golfarmbåge, 157. Ja, men vi borde ta hit någon gång som pratar lite golfskador kanske. Ja, precis. Det... Om det finns någon rolig sjukgymnast. Mattias Bossson, välkommen tillbaka. Tackar, tackar. Du berättar nu om uppladdningen inför att kolla Stenson igår på TV. Ja, nej, men jag berättar lite. Du hörde också, att det blev dubbelförhörning här. Jo, jag tyckte det var magiskt och jag hade verkligen sett fram emot det här och skickat ut ett sms till alla mina de 4 kompisar som jag har och skrev att ska ni inte komma hem till mig på spaghetti köttfärssås? Vi kollar PGA, slutrundan, magiskt spännande och allting, fin bana och så pratar vi golf och sådär, hade gött. Och det, efter 5 timmar så fick jag första svaret och det var ju då nej. Och sen efter det så fick jag följaktande 3 svar till där det också var nej. Den ena svarade inte till och med. Så slutade med att jag satt själv hemma. Klockan 7 bänkade jag upp mig. Och där jag precis istället för köttfärssås så köpte jag en kebab. Mm. Och så mosade jag mig där. Och sen en kvart in så fick jag en reminder på telefonen. Så stod det bong, hockey Östermalms IP. Jag bara hockey. Då hade jag glömt att jag skulle spela hockeymatch. Oj, oj, oj. Så att den var 1,5 timme senare. Så det var bara upp på vinden och skrapa ihop grejerna, skita i golfen och sticka och spela hockey. Och sen såg jag ungefär 45 minuter när jag kom tillbaka. Mm, okay. Ändå en intressant prioritering till början, tycker jag. Jättebra. Ja, ja.
Det visst var det en fantastisk uppladdning egentligen. Men jag, sms:et kom aldrig fram. Jag vet inte vad det tog vägen. Nej, det var till mina bästa vänner. Ja, såklart. Men vi är nära där. Två gånger till här, sen är vi där. Peter Ramberg, välkommen hit. Ja, tack så mycket. Det är så bra nu med en månad kvar till Augusta att du sportar ny. Hur mycket memorabilia köpte du egentligen? Alltså, jag köpte inte så mycket jämfört med alla andra. Men jag brände väl en $600, tror jag. Jag var där för året. Jag köpte lite kompisar också. Och jag var nog under snittet vad alla handlar där. Liksom. Ja. Är det merchandise? Ja, det är det som de lever på. Alltså, det är en enorm kommers. Det är det. Alltså, men det är amerikanerna jävligt duktiga. Otroligt bra. Mm. Otroligt bra. Alltså, de tar in 50 000 ungefär på måndagen och tisdagen och onsdagen. Alltså nya 50 000 är det ju. Man får ju typ en biljett. Och sen på spellagarna är det bara 25 000, det är mindre folk då. Men alla de, vad det nu blir då, tillsammans handlar ju för som 6, 7, minst. 8, som jag minst. Alltså. Oh, ja. Så det är enorma pengar. Oj, oj, oj. Där har vi svenska någonting att lära oss, tycker jag. Ja, det tycker jag. Jag tycker. Merchandise generellt. Borde ha lite tea party merch. Jag har sagt att jag ska inte handla lika mycket i år. Men du ska dit. Jag ska dit igen, tanken. Ja, det ska bli jättekul. Nu, det är ju jobb då. Mm. Långa dagar och tufft och så. Så det, det är ju inte så himla glamoröst som man kan tro. Det är hemskt. Men det är jättekul att komma dit andra gången. För då var man lite vilsen. Det var så mycket känslor och jobbstress och liksom man ska kunna se allt också och sådär. Nu har jag lite mer klart för mig hur det går till och vad man gör och vad man inte gör och sådär. Så då kanske man kan känna ett större lugn på den här magiska platsen. Det ska bli jätteintressant. Kommer du då lägga en sån här liten lott i mediaballoten för att få spela på måndag? Ja, det gör man ju då. Sen är det inte så mycket lott, tror jag, utan det är nog ganska mycket ut vad, vem och hur mycket man har varit där och hur man har skött sig. Mårten Nilén, som är här, gammal chefredaktör på Golf Studies, han hade gått och frågat, vilket man absolut inte fick tydligen. Aj, men han fick spela med en japan på måndagen. Ja, det var så. Ja. Men det kan vara ett Golf Digest kanske som har lite status i USA eller någonting. Ja, jag vet inte, C-more Sweden liksom. Nej, men man är med. Får man. Men vi kanske spelar golf i alla fall på något sätt den här måndagen. Tänk att vi passar på när vi är över där. Mm. Ja. Så, ja. Det finns ju en del banor. Man kan spela Augusta Country Club och nästan gå förbi Eamon Corner. Mm, titta över, stängs det. Där lite. Ja, men precis. Vi får se lite. Jag hoppas att fan nu fixar lite. Hon borde ju ha lite. Hon borde kunna läsa linjerna på den banan också. Ja, det kan hon säkert. Ja, de kanske har byggt om lite grann. Ja. Vad härligt att ha er här allihopa. Vi ska direkt dra igång och snacka lite om Valspar Championship på Innisbrook Resort. Copperhead Course, erkänt svår bana på PGA-touren. Stora förhoppningar till Henrik Stenson som då började med en 64. Men så gick det lite knackigare sen och vann gjorde Adam Hadwin från Kanada. Oh, Kanada. 29-åringen, tredje året på touren. Sköt 59 tidigare år. Ser hygglig ut nu. Nu vet vi här, jag vet att du inte såg så mycket din golfanbåg och sådär. Jag såg lite på torsdagen och fredagen och lördagen också. Ja, just det, så att jag har ändå sett. Men ska vi börja med segran, Peter? Vad tycker du om Adam Hadwin? Jag gillar honom. Jag tycker han verkar vara liksom cool sådär. Han är inte där uppe riktigt, utan han verkar vara en cool kille liksom, som nu också har fått ihop alla delarna. Han har varit lite spretigt innan, men nu verkar han som har fått ihop allting. Och den här 59an som han sköt på Career Builder där, den var ju, tror jag, honom liksom, gav honom, nej men nu platsar jag här på riktigt, nu är jag till och jag har liksom de bästa här, så jag morsar på alla och sådär, de morsar på mig och det tror jag hjälpte. Ja, men alltså det kan vara lite som man känner sig. Det är alltid skönt att få tillbaka. Det är jobbigt att man får spela 59 innan folk börjar hänga. Ja, men någonstans tror jag att det går honom liksom en större plats. Liksom, och han känner sig komfortabel med uppmärksamheten på ett annat sätt. Så jag, och han börjar få ihop det. Liksom. Och så var han ju ändå darrig på söndagen liksom, när det drog ihop sig på något sätt. Så att, han la i vattnet där. Snakepitten, 16. Ja, slice. Ja, precis. Men du, Peter, hur mycket tror du påverkat att han gick i ledarboll där på Career Builder? Har det i ryggen?
Det tror jag, det påverkar ju. Alla erfarenheter blir någonstans ofta bra erfarenheter, även som är dåliga någon gång. Så blir de, när man lägger dem i en påse så blir det ju bra. Så det är klart att det hjälper honom. Liksom. Sen vi kan ju leda boll med någon annan som inte var super erfarenheter av våra i täten heller. Liksom. Så de var nog lika nervösa båda två, tror jag. Just det. Hur står sig hans skägg på ett jag tycker han så bra. Han så snygg. Han var snygg. Var han inte snygg? Jag tror aldrig tar såna snubbar. Nej. Nej. Men det var inte det jag frågade. Men gillar skägget. Nej, men gillar skägget. Det kan jag klippa. Han var stilig. Och när han tog av sig hatten så hade han hår. Ja. Ja, det kan alltså, de flesta när de tar av så, så har de den här alltså, liksom. Ni ska gå in på pga.tour.com och så klicka på veckans tävling och entrylist. Då får ni bilder på alla, en rund så med bilder på alla som ska spela den här veckan. Alla utan keps. Just det. Det är helt underbart. Det är, alltså, det är fantastiska frisyrer och det är vitt och det är alltså det, då... de har, för det är ju rätt intressant, för man vet ju aldrig riktigt vad som gömmer sig där under. Nej, det, men det är ju mycket. Och så kan man sitta och gissa vem som vem då. Ja, men det är helt underbart. Så känns det som att de har, de har ju alltid keps. Ja. Och det är klart det sliter. Här precis. Ja, just gör det. Jo, nu fick jag kanske till min hand. men det ser ut som att, jag menar, Jordan Spieth börjar med bli tunn här och liksom sånt. Är det på grund av kepsen, tror du? Nej, det tror jag inte. Så, nej, det var en men just det, för att han pratade om att har du någon likhet med någon quarterback i NFL, så han, yes, the high hairline, så att han skämtar om det, men i NFL har de ju hjälmar. Ja. Så är det någonting med huvudbonaden? Alltså alla har ju keps utan Olli Schneider Jans då. Och han har ju fantastiskt hår. Alltså. Ja, han har ju någon sponsor säkert. Ja, men han har en riktig man. Alltså. Ja, han har fantastiskt precis. Ja, alltså. Ja. Vilket hår, tänk på. Är det så? Men det är, är det inte en mexikan, han som har sån där lång hockeyfrilla också, det är någon ung kille. Som jag sa, nej, eller mexikaner. Nej, jag vet vad, det där sa jag bara. Han är säkert, men han har ett typ spanskt namn. Något sånt där. Perez. Men det här svall. Ja, han har klippt sig. PP. Är mexikaner? Nej, han är amerikan. Och han, men han har varit i Mexiko. Han vann i Mexiko. Han har bra våfflar. Han vann i Mexiko. Han gillar mexikansk mat. Gillar tacos. Han har bra våfflar här bak. Ja. Han och Tommy Fleetwood har väl lite också. Men lirar ni med caps eller? Alltså bara sådär? Jag bara... Ja. Nej. Nej, jag tyckte att det stör skärmen där, men nu börjar jag få så dåligt hår så nu kanske ska jag ha min keps. Ja, jag lirar med keps, men ibland med öppen. Det blir varmt för sommaren, då steker det in, för det stänger ju igen. Ja. Vilket också konstigt, för de lirar när det oftast svinvarmt. Är rätt varmt. Ja. För det stänger, har du en öppen sån, bara en skärm. Weiss, men har du fått lika mycket pröjs som... Ja. Är det bara därför de har keps? Ja, men då. Jag tror det påverkar. Man undrar ju vad det är. Mycket. Det är mycket. Ja, det är väl klart. Det skulle man, vad är det Mikkelsson har köpt på MG? Vill du ha den där vita pannan för inga pengar? Nej, du får en helt vit panna för 0 kronor. Men om du får så här mycket så är det avvist. Nej, det ska helt vara solbränd. Det ser så jävla roligt ut. Ja, så tar du av sådär. Jag kan rekommendera pga.tour.com och så veckans fält. Ja, och så men, kan egentligen ska de ju ha, när de tar av sig kepsen ska de ju ha loggan där, för det kommer, den är så vit pannan, så det kommer stå ut. Det kommer se ut som 3D-pannan. Ja, men jag tänker... Vilket absolut, världstoppen ligger på 8-10 miljoner dollar, tror jag, något sånt där, va, per år sponsorintäkter. Och då kan man ju tänka sig kepsen där i det, om man tänker Phil Mickelson, KPMG, han måste ju vara i det skiktet. Det tror jag nu. Så det ligger väl där på en 20 miljoner du kanske missar om du... Ja, det är pengar det också. Ja, det är det. Ja. Men är det då kanske, du får det här och så kepstillägget då? Alltså, kan man liksom stryka på det? Med eller utan keps? Men vad heter han som har gubbar? Han är unga, som har de här klubbarna som Bryson är lika långa. DeChambeau. Ja, det är ett jävla läckert namn också. Ja. Bra namn. Ja. Men han har en sån här lite gubbakeps som han kör. Och det har inte han någon sponsor på den, va? Jo, det har ju blivit en Puma-grejande. Puma, okay. Han sa att han hade det för att han ville hedra då... Ben Stewart. När de gamla gubbarna. Ja, liksom, Ben Hogan till och med. För jag tycker det är lite synd att det bara är kepsar. Varför finns det inte andra hattar? Liksom cowboysa-hattar och sånt. Precis, Greg Norman. Greg Norman kör lite sin White Shark där. Vegamässa. Fast det säger för jävligt. Vi snackar om att känna sig i vägen. Kommer jag nu ta med mig hatten i baksvingen eller inte? Det känns som att vi pratar lite runt. Ja, lite runt. Hadwin, om vi bara ska ta honom. Är han en spelare från President's Cup, tror du, nu? Med allt det här i? Tror jag. Generellt så tycker jag ju... Eller tycker jag. Jag tror, men vi förstår när jag läser lite att
Kanada gör väldigt många bra saker. Jag tror de kommer få fler världsstjärnor. Jättebra ungdomsverksamhet och de får talanger underifrån. Så Kanada kommer växa, tror jag, som alltså, och prestera. Har liksom de varit långt efter generellt, alltså innan i golf? Ja, det har de inte haft. De hade ju Mike Weir som vann The Masters då, men de andra så de har inte haft liksom, det har poppat upp någon här och där så där. Nu skulle Wille Schauman plocka alla kanadenska namn som finns på touren. Men de har inte varit lika framgångsrika. Tack så mycket. De har inte varit lika framgångsrika som alltså, Sydafrika eller Australien eller USA då förstås. Men de kommer. När kan Mike Weir ha vunnit US Masters 04 någonting? Ja, det är länge sedan, eller vad? Det är länge sedan, men nu säger du, eller det var Adam Hadwin sådär, det var han 17-18, du vet, kanske Mike Weir barn, jag vet inte. Men Stenson då, började ju så fantastiskt, och sen så hände liksom ingenting. Vad säger ni om Stensons spel? Du tittade på mig? Eller? Nej, jag tittar på alla. Du såg ju mycket tåg. Nej, jag såg, men vet du vad, jag tyckte han är ju... Han är ju stabil, han är ju liksom den här mekaniska grejen. Alltså det blir ju inga katastrofgrejer riktigt. Sen så kanske inte han smällde upp dem på det sättet som man brukar med hjärnan. Det var väl det som fattades lite, tyckte jag, det jag såg. Puttningen var ju okej, till stor del. Ja. Men han är ju där nosa och han säger ju själv att han inte är riktigt i 100% igen. Liksom, att det fanns lite grejer att träna på inför... Masters, liksom. Ja, och det är ju han har satt väl, det är ju en sån här statistik de har, hur många fot puttar de sätter, de här 120 fot eller vad det var första dagen, och han förra tävlingen förra året så låg han väl på 50 fot eller någonting, så att han sätter ju mycket långa puttar och han var ganska nära när han missade, och så han säger ju själv att det är ballstrikingen som du är inne på. Ja. Fan, jag kanske ska bli expert. Ja. Alltså, han är ju Nick Faldo då. Alltså han matar ut den i fairway, slår upp den mot green och så. Och de dagarna när långa hjärnor som är hans styrka då, sitter och han sätter puttarna, då vinner han ju tävlingar. Han hade ju vunnit den här tävlingen om han hade liksom, kommit lite närmare. Och sådär. Men nu hjärnspelet, han fick ju inte koll på vinden som gick så här. Så han var ju antingen 10 meter kort eller lite så. Så att det var väl det han hade problem med de långa hjärnorna. Och då blir puttarna för långa liksom. Jag blev provocerad när jag ser vimpen hänga rakt ner och de står och välar i 10 minuter och sen så väljer de fel klubba. Och de ska vara bäst i världen. Jag blev provocerad av det. Ja. Men han är ju förlåten för att han vann The Open, för han borde kunna spela i vind. Ja, men just när det blåser lite vind, jag fattar inte att de kan stå och väla. Men det, vindstyrkan, det säger ju inte problemet, det är ju huden för sig i vinden. Men nu är det medvind, men om en sekund så kan det vara lika mycket motvind. Hur gör vi liksom? Ska vi slå? Och vad finns då hindrarna? De finns bakom, vi får absolut inte vara för långa. Slår den här så och det är ingen vind, är perfekt. Kommer vinden mot så du lirar 10 meter kort. Då tar vi det. Tänk om dagens bollar och sånt. Alltså, det står så här 5 miles per hour. Vad är det? Det är 2 sekundmeter. Det tar ju knappt någonting. Alltså. Mycket, men jag kör på det. Hur, är det med hur mycket gör vinden? Liksom, har man liksom koll på det? Alltså, du vet, det är ju rätt intressant. För det som du säger, gör den liksom... Och jag fattar ju att börjar man draw alltså, och vinden kommer därifrån så det är klart det blir ännu mer. Men hur mycket gör det exakt? Gör det 2 meter åt sidan eller 1 meter åt sidan eller 30 centimeter eller 10? Liksom. Det är svårt, jag har inte Excel-ark och en tabell skulle jag säga. Så det är klart, det är en viss... Det beror på erfarenhet. Det beror på styrkan av vinden naturligtvis, jag vet. Men egentligen, hur mycket gör det egentligen? Ja. Nej, men för när man säger 3 klubbor vind, då blåser det ju så inuta helvete mycket. Då är det ju storm. Men det är, som sagt, det är lite... Men de tar med sådana komponenter i sitt slag. Ja, men det är det jag alltså, också, om du tar liksom lite... Hur hårt ska jag slå på bollen? Vilken skruv ska jag ha? Hur högt ska jag slå den? Och på vilken kvadratmeter ska jag landa bollen? Och det är så du låter. Och det är för oss. Det var ju en kul grej med Adam Hadwin, tycker jag. Det var mycket halv- och kvartslag. Alltså att han, dels att han försökte ta det lugnt, men också att han hela tiden hellre gick en klubba längre och svingade lugnare. Notera det lite grann. Det är ju det klassiska, ta en klubba till, slå lite lugnare. Jo, men det säger man ju till amatörer. men de här är människorna som som Phil Mickelson som säger, slå den bara lite hårdare så kan jag... Ja. Det var rätt häftigt att se han har en caddy som, jag vet inte om det var hans bror, han var rätt lika.
Ingen, jag vet inte. Men de snackade ganska mycket. Det var rätt kul de sista fem hålen som jag såg. Liksom. Man hade väldigt tajt kommunikation och pratade. Han frågade mycket liksom, kring allting. Och han var hur lugn som helst. Karen. Även när han slog i vattnet där på Snake Pit. Så Karen bara stod sådär. Ja, lugnt. Det, så det är liksom då. Tar vi nästa slag. Ja. Jag tyckte också de hade bra snack. Men det är ju de världens bästa caddies också, gissar jag. Det har ju förändrats enormt. Ja. Det var ju bara någon som... Barklubben. För nu är de ju i team liksom, som verkligen hjälper till. Hur mycket betyder en caddie? Jag pratade mycket med Fan om det här. Hon var ju här också pratade. Och de betyder ju väldigt mycket. Alltså på många sätt. Alltså dels är det då alla mått som ska vara stämma. Och liksom, sen ska den vara psykologiskt skicklig. Också, liksom, och lagom mycket kompis. Och liksom, det ska vara många faktorer idag. Liksom, och de här spelarna har ju... De går in i några konstiga bubblor. Och liksom, det måste vara i vissa tillstånd. Och sådär. Som en annan bara, vi kör lite. De måste ju vara man märker bara nu när vi är i Thailand och kör med caddy då. Det var ju några killar som inte hade spelat med caddy. Åh, nej, jag vill inte spela med caddy. Det känns lite konstigt. Så går det ju typ en kvart. Jag kommer aldrig kunna spela utan caddy. Men då har vi det några en kille som spelar med en tjej som hon har gått på klubben sedan den öppnade. Visst om de är hyfsade på linje. Och min tjej har jobbat där, min tjej, men hon, den kadden som jag spelar med, hon har jobbat där i typ 20 bast. Och de är jätteduktiga. De är jätteduktiga. Och sen har vi det här gänget som vi är. Vi har samma caddy, så det blir jätteroligt också. Och brorsan har en väldigt rolig caddy. Som... Är det bara kvinnliga caddy? Ja, just på den här klubben är det. Men i andra klubbar har de killar också. Men då spelade, skulle han över någon vattenhinder där, och så hade brorsan, så slog han, och sen så slog han över hela, han slog förbi. Och tittade hans caddy på mig, så han såhär, så han bara, I say pitch, he say nine. Bye bye. Jag vet inte, står de, får ni gå ut på ranchen innan? Eller hur lär de sig hela klubben? Längder och så här. Nej, utan hon har ju lärt sig bara nu. Hon vet ungefär. Ja, på några år har det tagit. Och liksom. Men hon ibland säger så här, jag ska ta den. Hon bara, nej. Men nu när man pumpar lite, du kanske ökar en halv klubba. Jag vet på just på Gasta då, de som får spela där, de får ju caddy på det här medielotteriet där. Mm. Då får de ju stå och värma upp en stund och står de liksom typ och slår lite anteckningar. Jaha, okej, 175 år sedan. Okay. Sen när de kommer ut så är liksom, det där, du har den här liksom. Och så säger de, du ska slå den dit. Och alla, nej, hålet är ju där. Du ska slå den dit. Liksom. Nej. Nu slår du den hit. Och man, okej. Okay. Ja, det var så. Okay. Jag lyder min blind. Bara så här. Jag kan inte hålla upp så här mycket. Du skämtar, det går inte. Nej, sen går man ju där. Som mega-amatör. Det är säkert gräs och sånt också. För det är väl varmt. Det är väl kanske sånt där gräs som det faller efter. Kollar man efteråt. Jag tycker det är intressant det här med snacket med caddy. För vissa som nu här helgen så pratar ju här med sin caddy jättemycket. Jag tänker på Tiger Woods. Ja. Han tar ju, ser ut som han tar alla beslut själv. Ja. Han gjorde nog det också. Gör inte Speed det också? Eller är det McIlroy som är någon av de här... Speed snackar ju jättemycket med Michael Graham. Är det McIlroy? Det är någon av de här yngre som inte tar någonting från caddy. Ja, McIlroy ser man väl inte prata med. Han går ju mest och lyfsar bredvid. Sådär. Men jag tror ändå de har nog ett snack ändå. Och just det här, bara ta upp en... Om Fanny berättade om fall, då är väldigt känt att hon bara frågar, är du sugen på att skaffa hund på 17 på St. Andrews? Liksom. Det var ju det han drömde om hela karriären, att vinna där på The Open på St. Andrews. Just det. Tänkte att då hade han chansen, men nu tar vi upp någonting bara så här ur hatten och snackar. Det är ju en känsla det också. Ja. Vi lämnar PGA-touren, tycker jag. Och så ska vi bara Europa. Vi kommer tillbaka om nästa helg. Men Europa-touren ska vi bara prata om ett ord. Och det är så att den minimalistiska golfbanedesignen i Indien ser ut att må väldigt, väldigt bra. Jag vet inte om ni såg det här, men det här såg ut så här i Thailand. Alltså. Vad är det här för hål? Oj. Där uppe i grynytan, så det är lite överdrivet. Men det är mycket sådana här stenpartier, så jag backar ut. Otroligt svårt. Var det Indien? Ja, en indier vann. Han har vunnit 4 Europa-toursegrar. Alla i New Delhi. Det var där de hade den 6 meter höga bunkerkanten också. Var det? Ja. Som den såg på en bild. De såg ut som plast. De bunkerkanterna var inte så snyggt torvade. Nej, det var konstgjort. Coolt. Ja.
coolt eller inte? Jag tycker det är lite ballt. Det är alltså, sådana här fantasy minigolfbanor. Som man, liksom, man bara tänker, ja, det här är omöjligt. Mm. Vi ska resa ännu lite längre österut och Hasse ska få debriefa här lite från Thailand. För det är roligt med en buddy trip till Thailand. Vi behöver liksom suga de som har rest och spelat golf deras blod nu när vi är nära premiären här i Sverige. Vi har en liten nyhet i Tea Party. Jag har börjat spela in någonting som heter Tea Partys Appendix, som är en liten ljudpodcast som kompletterar den här talkshowen. Det är vissa gäster jag inte kan få hit eller så. Och då pratade jag med Niklas Andersson i första avsnittet där, som var med på resan. Och han påstår att han träffar fairway hela tiden. Det vet ju jag att han inte gör. Niklas kallade dig för Hasse Trippelbogey Brontén. Ska vi börja där? Hur gick det med golfen? Nej, men det gick inte jättebra, men det som jag har konstaterat då, jag har för låga lows. Mm. Det är det som är, när jag spelar bra då spelar jag på mitt handicap och så här, men när jag kommer in i de här, jag var rädd på tee. Ah, okej. Okay. Om du får gips typ. Ja, men, gips, eller tee-gips. Men jag var lite rädd bara för att få ut bollen, alltså för att det gick ingen bra med driven alls, och sen tog jag min spoon och den är ju bra när man träffar den, men sen fick jag lite problem där också. Jag blev lite nervös på tid där, och okay, när man får ut bollen blir man helt knäckt. Det är det värsta med golf, att vara i spel från tid. Vad är du nervös över? Ja, men jag vet ju vad jag gör för fel. Jag är så klassisk utifrån och in och bara slicea den liksom. Och jag gick ju på, jag tog ju lektioner då och stod och slog mot en säck. Jag fick så här bara, du vet, så här inifrån, du vet, så här höll på och slog ju såna sköna drivar som bara proffs drog ju liksom. Så tänkte jag, nu kan jag göra det här. Ja, det tog ju 4 runder, sen bara slår man ju tillbaks igen. Så jag måste ju skärpa mig där. Men du körde inte som min farsa gjorde, ställa upp då 20 meter till vänster och sen... Ja, då slår man den ju rakt och då går den ju rätt ut i grönsakerna. Ja, de har gjort också. Klassiskt. Och Kelly bara, why? Why you aim for the woods? Men det gick sen, jag lyssnade ju på Appendix. Ja. För jag menar, jag måste ju säkert stå till svars för mycket lögn. Han har ljugit mycket säkert. Och vad har du för dementia nu då? Första sa han att jag inte vann enda match. Ja. I första dagen när vi kom ner, då var vi på olika lag. Då förlorade Niklas lag mot mitt lag. Var det 12-hålan där? Ja, det var nog 12-hålan där. Nej, vänta. Jo, allt räknas. Ja. Men då var det så att när vi kom ner och satt oss, då var det, vi bettade hela tiden. Det roliga är, vi bettar aldrig egentligen om några stora grejer. Det är så här, losers betalar lunchen. Och i Thailand är inte det några pengar. Nej, då kommer de deras lag och hittar inte sitt scorekort. Klass. Det luktar förlust. Det luktar kraftigt förlust. Så då, han förlorade ju direkt, Niklas. Ja, det köper jag. Ja. Men sen så hade vi gjorde faktiskt väldigt roligt. Vi delade upp lagen, det är så här, kasta bollarna. Mm. Och sen gjorde vi massa, ja men sen de 4 närmsta på ett lag. Det måste vi klara för oss. Ja, men såg vi bara virra. Varför kastade ni bort bollen? Ja. Var det vattorna bakom? Skulle man varit för 8 bollar har man fått. Sen så spelade vi då, hade olika tävlingsformer hela tiden, vilket blev väldigt roligt. Mm. Istället för att gå och mata individuellt liksom poäng eller, alltså, så gjorde vi. Till exempel spelade vi då, ja men bestboll, första bästa, första 6, andra 6, 2 bästa i bollen och tredje 6, de 3 bästa. Mm. Ja, jättekul. Nästa dag så bestämde vi, du måste ta 3 från röd tee, 3 från vit, 3 från svart. Mm. Så i laget fick man bestämma vilka, och det var rätt kul hur man hade resonerat, för vi hade ju kört den här banan lite då. Och det blir en helt annat hål när du kör den från svart. Än när du kör från rött. Ja. Underbart. Och det var jättekul. Och... Ja, precis. Jag sa det till Niklas också. Det är så himla kul att höra sådana här spelformer. För jag får ju lite panik av att åka var på ett ställe. Mm. Jag vill gärna åka någonstans jag kan spela 7 barn och bara få kunna ticka av som en nörd man är. Så det är otroligt kul. Så det tyckte jag. Sen körde vi scramble, får man scramble. Vi körde... Alltså det där gör man ju för sällan. Ja, alltså, man kör i sin slag och sin poängbog. Nej, det var jätteroligt. Alltså. Sen spelade vi tävling här till och så sitter man och pikar varandra. Mm. Det ingår ju vinsten såklart. Men i och med att man delade om sen så vann man kanske nästa gång då, eller förlorade och sådär. Det var väldigt, väldigt roligt. Sen var det ju singa då, det var ju mycket singa. Ja.
Förstår det. Ja, och sen var det massage. Massage. Mm. Jag tror att vi är det också massage. En ja, vi tog massage stort sett varje dag. Och hår... Men det behövde ni ju som ni i den åldern som ni är. Men körde en riktig sån där? Ja, jag körde någon sån där som man, och man hörde några ligger och skriker, vet du, och kör bara. Men Håkan, en kille som var med, han tog bil, han bara, så kom han så här, känn på mina vader. Och vet, jag lovar, de var helt stenhårda. Ja. Jag har aldrig känt, alltså var helt stenhård vad. Fast han var helt avslappnad. Och så här, du måste ta sån här typ fotmassage, bara jobba på de här. Ja, så kom vi dit till någon sån här massageställe då. Och vet, man får lägga sig i en sån här vilstol där, så kör de ju fötterna. Hon tog tag i hans vader, hon bara, oh no, accident. Accident. Det var hennes första reaktion. Något har hänt här. Han bara, no, golf. Accident, åh jäklar. Men åkte inte han bil hela tiden? Jo, han åkte ganska mycket bil, när han, för han var ju riktigt slut. Men sen ska jag måste säga, när man åker på sån resa, vad man ska ha som vi hade, två killar som är otroligt duktiga på att styra upp. Ja, det måste man. Reseledare. Reseledare, kommer dit, de var det bokat två sån skeva med fyra pers i varje. Allt var klart, allting med banan var uppstyrt. Så hade vi en kille som bor där nere mycket, så visste precis vilka restauranger man ska käka på. Så det var bara infinna sig och åka med. Fantastiskt. Och sen upp tidigt dagen efter att spela. Okej, okay, vi ska ha någon sån här topp tre lista från dig då, Hasse. Så reseledare, roliga knasiga spelformer. Är det något annat kul att ta med dig från Thailand? Nej, sen så gjorde vi, var ju inte ute så mycket, men vi var ju ute en kväll på Bangla Road och jag fyllde tatuera mig. Nej, vad läcker. Är det sant? Vad blev det för motiv? Vi svanken. Det blev en sån här liten fjäril i svanken. Delfin som... Vi var ute, så det var en kille, han vi skulle åka med, skulle ta två timmar massage. Vi tog en timme, och så var den killen som varit och badat nere på stranden. Och så vi ses på en bar. Så var det en timme tills vi skulle åka hem. Och sen började det lite singa, och sen var det lite så här sambuka också. Och då var det så här, men vi tar en taxi sen. Vi är ju bra, nu är vi ju i bra form. Ja, så vi avbokade hemresan och så satt vi där och sen så gick vi in sån här tatuerings. Ja. Och du tatuerar så bjuder jag, säger Håkan med vaderna då. Ah. Går så här. Jag bara lätt. Nej, men då tatuerade jag faktiskt här bak. Jag har faktiskt funderat på det länge. Ja, okay, så jag har tatuerat in min dotters namn med ett hjärta. Så det är lite... Nej, den är ofarlig. Det är helt ofarlig. Och det är rätt stavat. Ja, men de höll ju på. Jag låg där. Stavas det med två L, du vet. Men väldigt, väldigt, väldigt roligt. Ja, vad säger Olivia då? Nej, men hon tyckte väl ändå... Jag vet att inte hon gillar tatueringar, men ändå det är liksom... Fan, det är så jävla ordning på henne. Ja. Det är helt otroligt. Men det är en kärleksförklaring, så hon vart ju glad. Ja, ja. Så, ja. Men det är så här, farsan ska fylla 50 och fyller tatuera sig på Bangla Road i Patong liksom. Det är nog film, är det inte någonstans? Ja, man säger väl att åldersgränsen har man ju dragit lite längre, alltså 50 år är ju nya 30 liksom. Ja, 30-årskrisen. Absolut. Men ni vet, när man är inne i det här, man är ute några, så man har druckit lite öl, man har dragit några sambuca och man är bara rolig, man ligger där och bara garvar, det är som i baksmällan, du vet. Nej, man säger. Och sen hör jag mig till tjejen, bara, jag fyller tatuerat mig. Då bröts den här magin. Den sköna stämningen. Den här, hon bara, säger hot. Jo, men då, jag är full, vi är på Bangla Road. Hon bara, ja, skicka en bild. Hon var inte helt impad. Nej. Så illusionen av det, men nej, det var väldigt roligt. Nästa år Thailand, så kanske hennes namn får komma in under det här. Ja, vi får se. Men väldigt roligt. Väldigt roligt. För oss då, de få som inte har varit i Thailand, ska man dit eller? Ja, jag tycker det. Tycker du det? Ja, jag tycker det. Sen, det är klart att man gillar olika, men jag tycker thailändarna har ett väldigt... Det är väl en viktig ingrediens i själva grejen. Ja, de är smiling people och de sa ju det, de här caddisarna vi spelar med, de gillar att spela med oss, därför att till exempel spelar de med koreaner som hårdbettar och de vågar liksom, de måste stå helt still. Och om någon rör på sig av caddy så blir de här jätteförbannade för de bettar om så mycket pengar. Vi går ju runt och garvar och de här kommer ju med på det här. Så det var, Niklas hade ju en skön caddy som vi droppade en sån jäkla line. Alltså. Då
spelade de, han spelade mot Micke, en kille där, och Micke puttar upp och puttar extremt kort. Alltså pinsamt kort liksom. Och så går Niklas Kärde, säger han till Micke så här, you dropped something. Efter att han har slagit sådana där med sig putt. Och han bara, vadå? Your lipstick. Det är snabb alltså. Ja, det är bra. Det är högklass. Det är bra klass för det. Så de var ju liksom med i det här surret. Och det var ju någon caddy som stod där också på slutet när vi spelade. Det var han och Vincent som stod där. När någon skulle slut i andra laget innan. Water. Water, water. Så det var liksom på... Med och syka lite. Ja, var med och syka lite. Men du, var prismässigt för själva golfen? Eller är det paket med man bor? Eller hur? För att ni betalar väl bara in... Ni var inte reseledare, så ni betalar bara in en summa. Vad skulle du tro en runda kostar egentligen? Så får man en liten referens. Nej, men jag vet precis vad vi betalade. Dels så fick vi en bra flygbiljett. Vi betalade 5 och 9 tur och tur. Mm. Vilket är bra pris. Mm. Sen betalar 2400 baht per runda, vilket är ungefär 600 kronor. Så det är riktigt billigt med golf. Ja, men då spelade vi med medlem. Mm. Annars hade det blivit dyrare. Så, okay. Då ska man väl... så tjänar han medlem. Ja, precis. Ja, lite så. Jo, men jag bara tänker så här, 200 dollar så om man vill checka om några i USA. Så inte, och även nu... Det är ju som Irland som jag är otroligt sugen på. Då är det ju värt det för att det är så fantastisk golf. Men den är ju ändå väldigt prisvärd. Men om man jämför med en svensk green fee så är det ju dyrare såklart. Jo, det är det. Nej, men jag skulle rekommendera Thailand om man inte har varit där. Mm. Väldigt trevligt. Och god mat och inte så dyrt heller om man är ute. Vi var ju någon gång på någon dyrare restaurang. Men sen var vi också på någon som... kostar ingenting. Ja. Ja, vad härligt att höra. Ja, det är kul för dig att du spelat 157 hål golf. Ja, väldigt. Jag står man i Haninge i golfan liksom. Ja, det borde jag stå. Jag sitter och kollar 10 dygnsprognosen hela tiden. Du är ändå ute på snön. Jag försöker. Du kommer ju bli het i år. Ja. Hoppas det. Ja. Men det är väl för kallt att stå ut i år? Nej. Nu? Nej, alltså allting är över plus 3 lugnt. Okej. <Okay. laughs> Nej, så är det. Det är roligare att se bollen flyga, ja, tycker jag. Dags för fridropp eller plikt, ett kära favoritinslag. Och idag så vi har varit mycket snack om det här med bear trap och snake pit. Det var ju sist du var här också. Ja. Men det första vi ska döma, för att det finns ju en gräns när det går och blir lite väl amerikanskt, och det är när du sätter statyn innan du går in på de här slingorna. Alltså även nu, vi kom ju på några briljanta namn här senast du var med mordet vid Mälaren och de här. Men just när man sätter en staty när man går in de här hålen, vad säger ni om en staty innan såna här mördande trehålslingor, fridropp eller plikt? Mattias, du verkar sugen. Jag är skitsugen. Jag kunde tänka mig att det var sånt tatuering du hade gjort först. Det här har varit så läckert. Så titta ut. Nej, jag tycker det är anskrämligt. Men det är lite, jag vet inte varför de gör. De hade en stor jävla ödla också där. Jag vet inte om du såg den. Fast de var i någon sten. Jag tycker det ser för täskigt ut. Så det är jätteplikt. Plikt, ja. Härligt. Peter. Ja, men alltså, ser den ut sådär så är det ju superplikt. Det finns någonting som är lite snyggare. Jag kan gilla att man liksom sätter sin stämpel på någonting och det byggs en myt och en historia. Det kan jag gilla sådär, men jag vet inte om det behövs en staty för det. Jag kan gilla de här plaketterna som finns, har det hänt någonting sådär i marken och sådär, men... Det är lite mer återhållsamt. Det är ingen, på din tröja här, Augusta, där är det ju ingen jäkla i min corner. You're now entering. Nej, det är det inte. Nej, jag är pliktare. Det gör jag. Hasse? Nej, jag kör fridropp. Allting som kan liksom ta fokus från min slice när jag går ut med min driver. Kolla den där draken då. Den var väl cool. Eller ormen. Ja, ormen. Snake är orm, va? Ja, det är på engelska. Just det. Ja, men så jag säger fridropp på den. Alltså. Ett fridropp på den. Du, nu med din golfskada här, så nu tar vi nästa bild. Ja. 10-talslyft varje runda, pajar axlarna, men alla tycker egentligen att det är bättre, eller hur är det med det? Vad gillar ni det? Bära bägen, fridropp eller plikt? Ja, jag har ju burit väldigt mycket faktiskt.
I know. Men jag har börjat sluta med det lite. Har du börjat sluta med det? Jag har börjat sluta med det lite. Därför att jag har vagnen på klubben alltså där, och då har jag alltid... Sen är det ju skönt att ha vagn. Så att... Men, det är... Nej, men det är fridropp på att göra det, tycker jag. Bär du eller drar, Mattias? Du, jag drar som bar den. För 4 år sedan så bar jag alltid. 4-5 år sedan, och jag bara alltid, men sen så ska jag vara helt ärlig, jag blev vid hål 14-15 började jag känna av att det var rätt tungt liksom. Ja. Men jag ska vara helt ärlig ändå. Och då har man 16 kvar på Svartinge. Ja, alltså. Precis. Nej, men jag menar bara generellt, men då, och då var jag ändå rätt så relativt vältränad på den tiden. Det är du fortfarande? Men, ja, det är så. jo, jag ser nog rätt okej. Nej, men frågan är så här. Din kropp, din. Ja, min kropp. Nej, men jag har en fridropp. Fridropp. Ja. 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 Jag säger Peter, hur gör du då? Jag är så skrutt i ryggen nu för tiden, så att jag drar ju också. Mm. Men jag har ju alltid gillat att ha med mig grejerna överallt. Alltså upp på 10, nära grin och allting nära. Så där har jag alltid velat ha. Mm. Så jag tycker med vagn får liksom... Fan, ja, men jag håller med. Krångligt. Liksom. Fan, man puttar av grin. Så. Ja, men upp på 10. Alltså, ja. Hålet är där, ja. Så kan man upp där då 10, 15, 20 meter. Då ställer man vagnen och tar med sin klubb. Så vill jag ta med mig hela grejen upp då. Då är det lite krångligare med vagnen. Va? Ja. På något sätt. Jag håller med dig. Jag vill också ha grejer. Men du har ju köpt en sån här lyxig tobag, så den kan ju inte bära. Ja, men så då måste jag vara... Peter Amberg står på. Nej, det gör inte det. Det är en tomatesbott. Nej, men så att... Men det är klart att man får bära. Det får man väl ha villig. Grattis till dem som klarar det. Exakt, och starkare. Det är kanon. Jag tycker det är så jävla coolt att se när man kommer gående, så kommer det en liten äldre man, då runt 50. Och bär. Och, nej, men så kommer det en äldre man runt 60-70 där. Och som bär. Ja, och så bara kommer han gående, så har han 4 klubbor. Bara, ja, men det är det man ska ha. Det är så jävla coolt. Man har ju alla klubborna när man ska ut och slå 9 hål. Ja. Ta bara den lilla bägen. Jag är en otrolig pencilbag-romantiker. Jag vill spela först scratch. Och sen pencilbag med halvset. Det kan jag lyckas med dig när jag dör. Jag vet inte vilket av hålen som är svårast. Ja, men det är kul. Där någonstans. Ja. Nej, men grattis alla som orkar bära. Ja, faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, men, vi gratulerar dem. Nu ska vi till en liten avancerad grej här. Tittarna har hjälpt mig väldigt mycket på Tea Partys patroner, som ju då är patrons till Tea Party. Då, ni andra får be om ursäkt, men mina viktigaste tittare, de som stöttar programmet lite grann. Jag frågade den gruppen, jag tänkte prata dubbeldogleg. Har ni några bra exempel? Och om de hade bra exempel, vi var i Rimbo på Lisinge, vi var i Skärrike utanför Västerås, och vi var nere i Skåne på Torekov, och massa klassiska. Så sådana här dubbeldogleks, jag konstaterade personligen att jag har rätt svårt för det. För att man måste slå alla slagen bra på de här par femmorna. Men vad säger ni om dubbeldogleks som koncept? Gillar ni det, eller tycker ni att det är skit? Jag tycker det är kalkon. Så det är plikt? Ja. Ja. Gör du det? Ja. Berätta. Ja, men, berätta mig. Det är ju på något sätt är det liksom, det är inte så man ska göra liksom. Ja. Om man vill ju kunna gå på två på femmorna liksom. Ja. Men kan man inte det om man går över till exempel dungen där på hål 1 upp till höger? Där kommer du, lägger du ut den, så bara går du över den här. Ja, just det. Och vad var nu det för bana? Fast men, den här ser ju riktigt... Det där är ju kalkon. Ja, den där är riktigt turkey. Den där uppe till höger, det kan vara Vreta kloster. Det är inte internet. Nej, jag tror att det är Vreta kloster möjligen. Nu minns jag inte bara för det. Men ofta är det ju väldigt blint också då. Blint är ju oftast svårt. Ja. Och du gillar inte blint, nej. Nej, men jag gillar inte blint. Fan, jag håller med dig. Du säger jag också plikt. Ja, jag var på väg att göra fridropp. Eller vad. Ja. Det spelar vi det nu också. Ja, det där med blint är ju intressant. Mm. Jag är uppvuxen i Jönköping och bor nära Jönköpings golfklubb. Kättestorp där. Och då, jag kan ju alla de målen. Liksom. Ja. Så var det där med min pool-gänget. Liksom. Vi är uppe till Jönköping och spelar. Det är kanon, jättefint. Mm. Och de bara, hur fan, vilken jävla skitbana. Liksom. Jag bara, vad menar du? Det är bra grejer. Toppen. Wow. Så.
alla hål var ju blinda, sa de. Mm. Bara, vilka då? Mm. Ja, men då var det ju liksom ettan blind, tvåan är blind. Ja, alltså, men jag gillar inte heller. Sexan, sjuan blind. Nej, det gillar inte jag heller. Det var överallt. För, för mig var det ju inte det. Jag ser ju det liksom. Mm. Så om man vill spela gubba i SM där, om man är så gammal som jag, då ska man alltså spela in. Spela innan. In. Det är det du säger. Spela in. Det är det man ska göra. Ja. För jag har ju på Täby samma, att jag tänker inte på det. Du har väl också varit medlem där med tolvan och sånt. Folk blir direkt aggressiva. Men man vet ju precis vilken tall det är man ska sikta på. Just det där, ja. Ja. Så att, ja, men det är lite speciellt. Men, vet vi vilka de här är nu, Johan? Nej, inte helt och hållet. Jag kan säga de jag vet. Ingarö golfklubb är det där. Fjärde höll på Ängsbanan. Man, annars kan man ju tro att det är Skogsbanan som har dubbeldogläggs där. Där är Torikovs golfklubb. Och jag ser här att de har breddat det här hålet sen jag spelade. För att förr i tiden var det bara den här tungan där. Och så hade man 600 sekundmeter motvind. Och så var det liksom så, och så ut där, och sen tillbaka dit. Man var ju helt knäckt efteråt. Det här är då Vaxholm. Jag tror att det är Vreta kloster. Det här är Lisinge utanför Rimbo. Hål 17 här, vilken kan det vara? Jag fick ju så bra hjälp, men jag har inte skrivit upp vilka alla var faktiskt. Men det är, hela Sverige representerade. Det var, vi fick ett jättebra förslag från Höga Kusten, Norrfällsvikens GK. Om ni nu är aggressivt emot dubbeldoglegs, så måste ni gå in och kolla på, jag tror det var tionde hålet där. Där kan vi snacka dubbeldoglegs. Jag såg en sån här drönarbild där. Bara så här, det här är ju helt sjukt. Alltså, det går, för det var ingen slag. Det var tallar överallt. Och sen var det så. Och det var exakt dubbeldoglegs. Nej, det är nej. Alltså, jag är plikt då. Så det är plikt hela gänget. Och ja, Hasse, alltså lätt plikt. Ja, det är det. Så det gillar du inte som design. Ja, det är för svårt. Det är ingen designgrej som vi gillar helt enkelt. Nej. I Tea Party. Ska vi framföra det? Mm, jag vet inte hur många nya banor som bygger dubbeldoglegs längre där, men det ser man inte riktigt. Nej. Det är inte många nya som byggs då. Nej, det är väl i och för sig sant. Gått ner lite. Bra, då, ja. Men jag försökte tänka på de som ändå är hyfsat nybyggda, och där är ju inte en enda dubbeldogleg. Men det byggs kanske om. Byggs om gör det ju. Ja, nu. Vi har ju några det. Här i krokarna. Som... Precis. Alla här på tavlan har ju gjort simulatorkampen, så vi, därför är ingen matta fram idag. Vi struntar det, alla är också besvikna. Där kommer andra chansen! Ja, andra chansen. Det är bara jag ska ringa Christer Björkman fort. Men vi ska istället fortsätta med lite så här pressbyrå, Glossy Magazine-grej. Snostilen, som det heter när man visar massa grejer. Då kommer det gå till så här. Jag kommer visa 7 stycken outfits från PGA-touren och Europa-touren, vad det nu är. Och så ska ni liksom, det här är jag. Ni måste välja en. Så vi får växla lite fram och tillbaka. Då börjar vi då. Då har vi då Jason Day som bor uppe i Ohio. När han har liksom klätt på sig baklänges med Adidas mjukis tights brallor. Det här är väl Brontén då som gillar Nike-sponsrade. Ja, men det är tränings. Det är lite träningsgrej. Lite crossfit och golf kombinerat. Sen har vi Worldwide Pants. Mm. Matt Kuchar då med sina byxor där man inte ser formen av ett ben någonstans. Det här är ändå i baksvingen. Och sen har vi den väldigt slimmade Oakley-roboten Rafa Cabrero Bio. Vill ni ha 4 till? Ja. Det här blev ju väldigt, under inspelningsvarvet till Valsport Championship blev det ju väldigt mycket raballer kring Stensons gula brallor. Och sen har han också vitt skärp som är nästan en egen fridrop eller plikt kategori. Och sen har vi då Wesley Bryan, väldigt talangfull, som har gått bra i år, som också har vitt skärp men klätt på sig baklänges också, långärmad tröja under. Det kan man också fråga sig vad man tycker om. Och så rosa brallor till det. Sergio Garcia, det är mycket gult nu. Och så har vi Ricky då med high topsen och knäbrallorna. Där har ni dem. Nej, jag är klar. Du är klar? Är vilken kör nej, du? Men det är ju Cabrero, va? Vad heter han? Cabrera Bio, ja. Ja, just det. Han är tight. Alltså som du skulle vilja vara. Ja, som jag vill vara. Ja, men du är slimmat sådär. Ja, men liksom precis. Jag var ju nere i Skåne med klubben. Alltså, så försökte jag få min sambo att börja spela lite golf. Mm. Lycka till. Ja, precis. Men så stod jag och slog lite. Och det har ju varit en av mina starkaste, att se liksom lite bra ut på golf innan jag går just ut. Just det, precis. Jag är så schysst risslad på banan, va. Då hade en kille, då gick hon och lämnade tillbaka sin järnsjua i shoppen, och då var det en ung kille. Jag tyckte jag kände igen han, den här killen.
Så jag tänkte, han är golfproffs, va? Snyggt. Oh. Men så såg jag hans sving, såg jag, det var han inte. Så att han klippte mig efter ett slag där. Men, så att, men då var i alla fall klädseln okej. Okay. Ah, men bra, då är, de ska sno stilen av dig, Hasse, istället. Exakt. Men, tar du någon favorit? Alltså, min fru säger ju att den enda gången du klär upp dig är när du ska till golfbanan. Det är också enda gången du ställer klockan, har hon sagt. Ja, det har också sagt, enda gången du går upp morgonen. Då är du i peak morgonen, där du ska spela golf. Liksom. Och jag har också kört den här grejen. Om man inte kan lira, då kan man åtminstone se ut som att man kan lira. Mm, snyggt. Så, och tyvärr har jag ju lite coacher. Alltså, jag har ju lite stora byxor och sådär. Men jag har ju bara funderat på om jag ska ändra lite och köpa lite slimmare som man hänger med. Ja, lite. För det är 2017. Ja, exakt. Så, jag har kört lite mer tänkt på brallorna. Men han kör ju traditionellt så med piqué just i lammullströja. Mm. Aj, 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 den där gamla rackan. Ja, den kör jag ju då. Den ser man ingen längre. men jag har haft jättesvårt med den här. Det här glansiga materialet. Det tajta går inte. Liksom, sådär. Det, du tycker att jag bara känner mig proffsig. Så. Men, och sen har jag haft väldigt svårt för det här sport. Alltså sportdojer och sportkläder. Har jag väldigt svårt. Jag börjar vänja mig att så är det nu för tiden. Det är som sagt 2017 och så. Man har sett väldigt traditionalist. Nej, och liksom det, classic footjoy och lite sådär. Så kör jag. Men byxan ska jag tänka lite mer på. Jag tar Henrik här då. Du tar Henrik. Ja. Ska vi ta en liten snabb runda där på vitt bälte? Du kan ha vitt bälte, va? Det har nog hänt. Ja. Mm. Vad tycker du om vitt bälte då? Ja, det gillar du inte. Oj. Ja. Det kan vara skitsnyggt. Men vet du vad? Det jag, absolut. Det är ju oftast, alltså, skor ska man ju ha liksom matchar lite så här liksom. Aha, okay, är det så det? Ja, det är ju lite så egentligen. Men det är ju en oskriven lag. Här får vi lära oss. Men grejen är så här, det jag inte gillar som är totalt fashion heter det, va? Ja. Det är det här breda jävla skärpet som är så här, sånt som du förmodligen också har. som är... Du har en sån smal. Ja, du ska ju ha, det kan ju inte ha bredan så här. Ja, men är det golf det? Nej, det är det inte golf. Men du kan inte gå runt med sånt. I alla sammanhang. Ja, se. Det är skit. Ja, han har ett snyggt skärp. Ja. Nej, men jag tycker de här stora tjocka skärpen. Ja, det går. De känns lite med stort jävla sånt här emblem och sånt här liksom. Och som du har. Har du? Ja, det har jag. Nej, men jag har massa. Det finns det någon som har sånt här som en golf, en blad. Jo, men du kan ju ha Lindeberg har det stort sånt här. Ja, just det. Futcher också någon sån. Men har inte det försvunnit? De är väldigt stora förr. Ja, men det var de jag menar. Ja. Men det var ju en kommersiell anledning, läste jag någonstans här nu, att de fick inte ha loggan på kepsen längre eller någonting, så fick de ju synas på själv. Men du, vilken tar du av de här? Jag gillar Ricky Fowler. Jag vill ju vara ungdomlig fortfarande. Men jag gillar även Cabreos, det här lite tight. Jag har gärna lite tight sådär, för att jag har en otrolig kropp. Med tanke på det vi pratade tidigare. Ja. Så att det... Då får de sitta också. Så att det är bra att jag kommer. Du skulle inte göra bort dig med Cabrera Bio. Nej, det hade jag inte. Ni såg väl det när spanjoren, de här körde någon här, de skämtade, de skulle ha någon som intervjuade och så satt de och pratade dolt med någon snäcka till han som skulle intervjua och som ställa dumma frågor. Och då bar ju han som intervjuade på Europatouren, det var när man var i Mellanöstern, och så här, can you show your six-pack? Liksom. Och han gjorde det då, så han var ju... Är det sant? Ja, så han är ju enormt vältränad. Ja, han är det. Ja. Lite som Craig Stedler. Nej, men det är några som är såna fruktansvärda om de här så skulle... För det sa ju Anders Sjöström när han har varit nere i Dubai, att han reagerar. Man ser dem på tv, ser han vältränad ut. Man ser dem i verkligheten, då var han helt knäckt. Ja. Alltså. Ja, men det jag tror, så är det med all idrott idag. Liksom, du måste vara topp shape. Jag har sett Björgen i klänning. De är ju djur liksom. Oh, men, sjukt. Ska vi ta också det här klä på sig baklängesgrejen som gamla gubbar säger, som när man har långärmad och sen har man liksom pikén utan på det, som Wesley Bryan hade här på bild 2. Vad tycker ni om det? Du ställer frågan väldigt med en viss skeptisk ton. Nej, men grejen är att det kanske är gubbigt att tycka att man ska klä sig på det sättet. Nej, men jag gillar inte det. Men jag har det en gång om året, under en helg. Ja. Men det är på hösten när vi har haft dem i 24 år nu, tror jag, samma
gäng som, och då har vi ju liksom pikétröjor som vi ska ha på oss. Ja, ja, ja. Och då kan det ju vara lite kyligt ute och sådär. Men då har vi sagt att vi, då får vi tillstånd till att ha så. Ja. Finns det alltid någon som går utan någonting under som är lite. Men man har väl för att man behöver inte för att det ska se ut? Nej, jag tror med det måste men det är, vara. Det är nu säkert helt och hållet praktiskt. Ja, för ja. Att den är kanske obekväm att ha under en sån tröja som har rätt tight hals och så. Så jag förstår ju, det är väl säkert det kommer ifrån. Och jag tänker också att det är, jag är ju kass med jacka. Alltså regnjacka eller så här, det är ju... spelar inte bra då. Nej, nej jag kör nej, det så då tar vi hellre på med någon sån här lager då liksom, och lite så. Nej, jag tror det är funktionen som ligger bakom. Så att jag förlåter dem. Jag bara ville kolla det för att det var, jag tror det var Sacke som sa någon. Jag klappade sig baklänges så jag tyckte det var så roligt. Jag tänkte att det ska vi ta upp någon gång. Vi ska inför Masters, Peter, så ska vi ta upp lite... Vi har ju peppat inför Masters varje vecka här i Tea Party och ska vi göra idag också. Och då tänkte jag faktiskt att vi skulle prata om själva inbjudan. Absolut finaste man kan få när Billy Payne skriver det här brevet till en att... jada, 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 accordingly, la la la. Och så RSVP. Tror du någon som... eller vad... Den är rätt smaskig att få den där. Kommer det inte här runt jul också så man får en julklapp? Ja, exakt. Ja, det är ju fint. Sen, man undrar också om man ser det här pappret, hur stor är den egentligen? Men om man sätter den bredvid Andy Sullivan så ser man att den är inte större än en post-it-lapp, faktiskt. Han är inte så stor. Nej, men jag tänkte egentligen bara prata om just det här med RSVP, med den här att, är det känner man till, för jag kollade upp ett exempel, men har du något, Peter, som är så sportnörd, något annat exempel på någon som har varit nära att missa eller något sånt där? Nej, inte sådär på toppen av huvudet här, har inte riktigt. Vad tror du skulle, om vi tar en fråga av dig istället, vad tror du skulle krävas för att man, det är ju folk som ska, som han Hadwin, som annars ska gifta sig om 2 veckor och, vad ska krävas för att man ska tacka nej till Masters, tror ni? Bra fråga. Ah, det måste nästan vara någon dödsfall eller något sånt där. Egen död. Ja, men nästan, så tror jag. Och sen måste man väl, svara också, man kan inte bara dyka upp. Nej, det är det jag tänker. För de är ju så jäkla stränga. Så de är otroligt stränga. Ja. Otroligt stränga. Har du något exempel på hur stränga de kan vara som har varit där på on the premises? Alltså, man får inte springa på området. Det är ju rätt strängt. Alla vill ju skynda sig ut sina platser. De öppnar vid 07. Får ju absolut inte ha mobiltelefonen med in på området. Får inte ha med du får lägga in i någon sån här. Du får inte komma till någon kompis som var där. Nej, vi journalister får ju lämna in våra på mediacentret i någon fack. Liksom. Man får inte ha, alltså, som i, man måste alltid ha batchen framme. Har man inte rätt så kommer de, ursäkta, här kan du ta fram din, din biljett. Liksom. Mm. Allt är trevligt och så. Det är aldrig några oroligheter eller någon som skriker på varandra, men de är väldigt stränga. Men de gångstilarna de har när de inte får springa ska till sina platser, det borde du ha kamera på. Det måste ju vara världens roligaste. Ja, det är spännande. Men jag vill se hur man svarar också när det är så här högtidligt. Eller bara, I'm coming. Eller liksom när det är så här... I'll be there. Sign me up. Bra. Det skulle man väl säga hur svaret ser ut. Jag har de lika tjusigt språk. Dear William Potter. Nu tror ju inte att Beef svarar själv, utan har ju någon som eventuellt gör det åt honom. Som kan formulera sig. Det har ju hänt att agenten har missat, inte just till Masters, men till, för vad heter han, Norman, den där som vars agent glömde fylla i ansökan till Toren liksom, så han hamnar ju på under Toren. Nej, den är ju tung. Mitt förlåt här och spela ett år på fel Toren. Byter man agent då? Det kan man nog göra. Eller får man en väldigt bra agent. Men vi kan konstatera, nu för tiden kommer man, jag hittade ett exempel, det var en irländare, Christy O'Connor Senior. Han fick en sån här tjusig inbjudan 20 år i rad och tackade nej varje gång. För att han hade helt enkelt inte råd. Mellan 1955 och 74. Aha. Var det här. Han sa, jag har ingen sponsor, hur fan ska jag ta mig till Georgia? Från så att han tackar nej. Men det är ändå ihärdigt av dem. Han, Christy O'Connor Jr. här, hur ska vi göra med honom? Han bjuder igen, va? Jävligt coolt att tacka nej. Men det är ganska
rackigt att inte lyckas få ihop pengar i 20 året. Alltså vad då, lägg undan några stålar. Ja, men för det är det. Han vann ändå några tävlingar på Europa-tour. Det måste varit jävligt. Han måste ändå ha tänkt att jag kanske får chansen igen. Ja, precis. Lägg undan lite pund här. Liksom. Eller så tänkte han tvärtom. Nej, jag kommer nog inte få chansen igen. Så nu sprätter jag lust. Alltså. Och så varje år. Nej, jag får nog inte det nu heller. Nu är det nog sista gången jag får inbjudan. Ja, och så bara, nej! Bara panta burkar. Alltså tillräckligt. Ja, kan en biljett kosta från Irland. Men lite kul med inbjudan. Men vem vinner då? Och vinnarskår? Har jag skickat sms till? Har ni en vinnare? Jag tänker att vi bettar i panelen. Så vi köper jag något fint till den som har rätt i panelen. Ni tittare kan också vara med. Jag lägger upp på facebook.com/teaparty.se. Lägger upp också en liten tråd. Vinnare och vinnarskår. Så jag måste bettar googla. Vi också på någonting. Vad gör du googla? Jag googlade bara, jag kommer inte ihåg vad han hette. Rory McIlroy. Ja, exakt. Han har också bra kropp. Ja, han är grym. Vad tror du? Har ni någon? Ja, det är så svårt så det är inte sant. Ja, det finns ju en del att välja på. Ja. Alltså, men jag har... Det är nästan man... svårt att tippa vinnare på golf. Ja, men det är, det är omöjligt nästan. Jag har lyckats en gång. Cabrera, han är en gamle argentinare. Jag har tippat på honom när han vann senast någon Masters. Herregud. Jag fick skitmycket pengar tillbaka. Det enda i hela världen. Hur mycket? Ja, du la stålar på det. Ja, jag la typ 200-300 spänn och fick jävla massa stålar tillbaka. Alltså flera tusen liksom. Det är ju du som ska betta. Men det var bara, vet du vad, det var bara tur. Så att det var bara, jag tyckte bara han var så cool. Det var ett coolt namn, tyckte du? Ja, jag tyckte han var skitcool. Och det är som när, så spelar han på hästar på namnen. Ja, men så har jag alltid gjort. Men jag tycker Botselli, vad jag googlade på precis. Han kom fyra nu, va? Det är ett starkt namn. Jag vet. Vadå starkt som att det är vågligt av mig? Att är han ens med? Är han inte med? Jag är tveksam alltså. Nej, jag vet inte. Vad fan ska man vinna? Jag inte exakt. Tänk för jag kommer att tjäna stålar. Han tippar på att han vinner nu Bay Hill. Ta sig in till Masters. Ta Masters. Ja, men jag hade han. För jag tycker han spelar rätt bra. Du får ett järnsätt Ben Hogan med på Selle vinner Masters. Ja, men jag tänkte på honom också. Heidiki Matsuyama. Mycket bra. Så jag tror, det var de två jag hade. Och sen visste jag inte om han var med. Så tänkte jag, okej, är inte han med så är Heidiki. Säger Matsuyama. Ja, Matsuyama. Och vad vinner de på då? Kan du tänka på? Hasse, har du någon favorit? Jag vet inte. Jag vill ju gå med hjärtat liksom. Ja. Och säga Stensson. Mm. Så jag säger det. Stensson. Jag säger det. Ja. Jag säger det. Men Stensson, säger det. Vad säger ja, Peter? Jag säger det. När vi sa McIlroy innan så tänkte fan, han tar jag tänkte på. För jag tror att han är rätt sugen på att vinna något stort här igen. Men det är såklart han är. Du har sagt. Jag tror att han är någonstans på gång också efter sin skada, revbenen. Ja. Så visar ganska mycket i Mexiko. Tycker jag. Annars är ju Dustin Johnson den som just nu borde vinna. Tycker han är helt överlägsen. Han är som du, han hade det här när han... Ja, jag blir så jätteglad. Han blir så glad. Ja, exakt. Ja, han är helt... Men han vann bit på men, där förra. Var han sänkt? Det gick inte han... Vad hade han då? Han vann förra året. Han slog i vattnet. Willett vann ju. Men Willett vann, förlåt. Just det, vad dum jag är. Men vad vinner de på? Vilken tror du är McIlroy? Jag tror McIlroy. Ja. Det är det jag har just nu. Det är några veckor kvar. McIlroy, ja. Ja, men då säger jag speed. Feg gissningen. Tvåa, etta, tvåa. Så vinner han igen. Och så ska vi säga 67, 70, 69, 71. Vad blir det då? Ett under, fyra just, under. Just det, jag tyckte lite synd om speed nästan på slutet. Tolv alltså, under. Tolv under, Jag skulle precis säga att... Jag satt här nu. Sju under? Ja. Och McIlroy eller Dustin Johnson? McIlroy, ja. Matsuyama vinner på... Tionde. Han är grym i detta år. Stensson är inne på... Så är det 12 under? Ja. Jag säger 11 då. 11 under. Jag tror du skulle säga 13. Jag tror Stensson kan vinna om det blir riktigt jävla svårt. Så då är det plus 3. Men vad vann Tiger på när han slog? Stod inte han något rekord där? Jo, det var plus 18 eller något sånt. Ja, det var rejält alltså. Ja. Det är bara Willy Schaumann som kan prata om sådana grejer. Han är Tiger Woods savant. Vi får se om han ställer upp i Master så vi får se några spelbilder på någon annan överhuvudtaget på torsdagen och fredagen. Big Cat kommer ju ta all tv-tid och sen går omkring så här, aj, aj, aj. Vem är det?
Big Cat Tiger. Jaha. Ja, ett smeknamn man har. Men kommer han att vara med? Ja, men om han gör comeback överhuvudtaget, ja, så är det väl för det då till Masters. Det känns lite som igår. Man hade lite update kring honom och sa att han hade... Nej, om han inte spelar Bay Hill, han har nu behövt det, så är jag tveksam. Alltså. Jag är tveksam. Jag tror han lägger ner. Ja, tror jag också faktiskt. Ja. Jag tror också hans, alltså, om han inte gör det, han gör kanske något försök till, men sen kommer han lägga. Det är så Peter Forsberg. Ja, faktiskt lite. Till slut går inte. Nej. Och så man kan inte spela för att man ska spela. Vad ska han spela för? Liksom? Nej. Han har ju massa andra att göra. Han kan åka runt och göra vad som helst liksom, på golfbanan. Ja. Men han behöver inte tävla för att vinna längre. Hans nya golfbana verkar så cool som han, den här Blue Jack National han har ritat. Jag vill säga, vettig modern golfbana. Man kan inte dubbel dogleg på den? Det vet jag, det kan man säkert vara. Men framförallt så den är ju rätt Augusta-lik på många sätt. Men... man ser inte bort bollen, det är inne och så är det sån här liksom... Passar mig perfekt. Perfekt. Ja. För du var inne tydligen i snåren där. Du hade encounters med farliga djur. Alltså det är så överdrivet. Ja, okay. Det är så överdrivet. Jag var någon gång faktiskt på fairway. I och för sig kanske på hålet bredvid, men ändå. Men letar man boll när man är i djungeln? Nej. Det gör man inte. Nej, det finns ju massa farliga djur där. Det var en caddy som dog. Nej, fy fan. Fick en, kom en kobra och hälsa nej, på. Nej. Är det sant? Med biten i halsen. Är det sant? Okay. Ja, men det var många år sedan då. Men det är sådana stories som gör att man inte kliver in där och börjar rafsa liksom. Nej. Ja, det är en provetta! Ja, stampar inte i marken. Ja, men jag har sett några ormar där på banan och då var de bara, no dangerous, men... Ja. Och sen när du tar det bara... I'm just lying. I'm just kidding. Why? Men vad härligt. Då har vi några gissningar här. Jag får liksom se om programmet och skriva ner det här. Så jag slänger in en flaska bubbel i potten som är från mig till er. Oj, det blir väl bra. Och jag slänger in någonting i potten på facebook.com/teaparter.se. Se vad det blir för någonting härligt. Tack så hemskt mycket för att ni tittar. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Tack så mycket. Ses nästa vecka. Hej, hej. God dag.